Välkommen tillbaka. Addition och subtraktion av bråktal. Vi ska börja med sammanämnare. Till exempel, vi kan börja med, kanske med, ja, kanske. Där, en tredjedel. Åt jag på den pizza. Och. Två tredjedelar åt jag i den pizzan. Så om jag har en tredjedel som jag har ätit och den andra har jag ätit två tredjedelar. Som ni ser på bilden har jag redan ett, två, tre tredjedelar som jag har ätit. Och det motsvarar ju en hel. Okej. Så när man räknar med addition och subtraktion med samma nämnare, då adderar man bara den som är täljaren. Okej? Så till exempel nu då. En femtedel adderar med tre femtedelar. Så får jag ska räkna bara den som är nämnarna, täljarna, så är det fyra femtedelar. En till. Ja, två niondelar adderar med fyra niondelar. Då har jag sex niondelar. Okay. Grejen med bråkräkning är att när man har bråktal som man kan förkorta eller förlänga, så måste man göra det. Men svaret är hela tiden i enklaste form. Som ni ser här, jag har 6 niondelar. Jag ser att 6 kan jag dividera med 3 och även 9. Så jag måste göra det. Då blir det 2 tredjedelar. Vad betyder den? Att den 2 tredjedelar är den enklaste form av bråktalet 6 niondelar. Det går och ge svar 6 niondelar, men vi uppmuntrar inte det. Det beror på vilken lärare du har, så om läraren är väldigt, väldigt noga med den så får du ingen poäng med 6 niondelar. Men däremot 2 tredjedelar får du. Är jag säkert på. Okay. Om vi adderar nu då till exempel en och en tredjedel plus. Vi kanske kan ta femtedel då. Eller sjundedel också. Det går bra också. Sjundedel. Och sen har vi fyra och tre sjundedelar. Om ni har heltal där, så ni kan addera heltal som vanligt, så har vi fem. Ett plus fyra är ju fem. Och sen har vi ett plus tre är ju fyra sjundedelar. Och det är redan i enklaste form, så ni behöver inte omvandla den eller förkorta den i enklaste form. Ska se om jag kan hitta någonting som vi kan använda. Den här. Två och en åttondelar. Och sen vi har tre åttondelar. Så har vi det här ändå fem igen då. Sen vi har fyra åttondelar. Som ni ser här, ju fyra åttondelar är, man kan dividera med fyra, båda. Så får jag fem och en halv. Som sagt, det går säkert att skriva fem, fyra åttondelar. Men det är inte den som varje lärare vill. Varje lärare vill att ni ska lära er hur man förkortar i enklaste form. Okej, subtraktion har ingen skillnad, exakt samma som addition. Alltså så länge de har samma nämnare, det är ingen skillnad. Så till exempel, jag har 6 hundradelar minus 4 hundradelar. Då har jag 2 hundradelar. Så subtraherar man istället än att addera. Okej? Okay.
Nästa videon så går jag igenom multiplikation och division av fruktan. Nej, inte än. Förlåt. Addition och subtraktion av bråktal, men den här gången med olika nämnare. Vi ses då.